Vi har Aida Hadzialic, alltså varsågod och ställ dig här uppe. Du är alltså då utbildningsminister med ansvar för yrkesutbildningarna bland annat och gymnasierna. Eva Nordmark, TCO, och så har vi Patrik Krasén som kommer från Svenskt Näringsliv och idag är här istället för sin chef Tobias Krantz. Men vi tror att Patrik också kan de här frågorna om vidareutbildning och högskolorna och så vidare väldigt bra. Och sen har vi Christer Nylander och du är utbildningspolitisk talsman för Folkpartiet och riksdagsman. Jag måste få fråga också er i publiken här. Hur många av er är det som har jobbhoppat under era liv? Bytt inriktning på ert yrkesliv? Upp med en hand. Ja. Ser ut som, vad ska jag säga? Hur många procent? Ja, ungefär de som vill göra det kanske. Ja. Ja. Och det var så mycket som kanske 63% eller någonting. TCO har alltså identifierat en rad knutar på den här omställningskedjan då för yrkesverksamma. Och jag tänkte börja på med den delen som handlar om högskolorna och fråga dig, Patrik, vad är din kommentar till det här förslaget att ge högskolorna ett tydligare uppdrag för vidareutbildningen? Först, tack så mycket för att jag fick komma hit och mycket intressant rapport som Skärman och TCO har skrivit. Som jag uppfattar det så är ju det här uppdraget eller det här förslaget inte bara till högskolan utan även till yrkeshögskolorna, vilket jag tycker är en väldigt viktig sak i sammanhanget. För att universitet och högskolor ska ge utbildning som är forskningsbaserad. Och det kan ju när det gäller kortare omställningsutbildningar, det kan ju då vara ett problem att matcha ihop det intresset med att det ska vara gediget forskningsbaserat. Det kan bli så att det närmar sig mera det som yrkeshögskolan har i sitt uppdrag, att utbildningen ska ligga nära arbetsmarknadsbehov och vara mer flexibla. Så att den approachen tycker jag är bra, att man inte bara förhåller sig till högskolan som sådan. Men det illustrerar ju också att den här typen av utbildningar tenderar att hamna lite mellan stolarna, och det är väl kanske det som är problemet också. Ingen känner något entydigt ansvar. Den här rapporten tittar ju på vad det offentliga utbildningsväsendet, eller i alla fall det som dimensioneras på något sätt offentligt, kan göra när det gäller det här. Och det är ju väldigt viktigt för näringslivet att det finns möjlighet för vidareutbildning och kompetensförsörjning för medarbetare. Det är inte bara en fråga för individen utan även för arbetsgivare, både privata och offentliga. Men jag tror att man kanske ska bredda det ytterligare och titta på, finns det privata aktörer som är utanför högskolan, yrkeshögskolan, som också kan på något sätt bidra till den här omställningsmöjligheten? Och inte bara vad finns det idag, utan vad finns det för potential ifall man gör andra reformer vad gäller till exempel finansiering. Tidigare har man diskuterat så kallade kompetenskonton som ska knytas till individen, som kan fungera som någon slags pengsystem. Så att jag ser stora möjligheter att titta bredare än vad den här rapporten gör på det här, som är väldigt viktigt. Högskolan är en bra början, men man kan gå ytterligare steg framåt. Vi kommer komma till det också. När det gäller just högskolorna så förstår jag det som att du tycker att det är väldigt viktigt också att yrkeshögskolorna är med i detta. Dels det, och att i högskolan, och det kanske jag saknar lite grann i rapporten som jag anser har många förtjänster, den samverkansaktivitet som finns i högskolan, den är idag kanske, den brister ofta i de fristående kurserna. Och den diskussionen hade jag väl kanske velat se lite mer här, och det kanske finns skäl att kunna återkomma till det, att om man nu ska utöka fristående kurser och kurser på halvfart, så hur kan man då garantera att de samverkar med arbetslivet på ett bra sätt? För det har vi sett i ett antal undersökningar att det är en nyckel för att det ska leda till kvalificerade jobb, och att det ska vara utbildning som så att säga ger tiden och pengarna nedlagda, och det, att det är något värde i det. Christer, vad är din kommentar? Jag tycker också att det är en väldigt bra och viktig rapport, och framförallt så bidrar ju TCO med den rapporten och mycket annat arbete till att avdramatisera detta med fortbildning, och det tror jag är helt centralt när vi ska lyckas klara den omställning som Sverige kommer att utsättas för och som individer kommer att utsättas för, så måste det avdramatiseras. Vi har ju under lång tid tänkt tanken att man ska utbilda sig tidigt i livet, och sen ska man leva på det bränslet resten av livet, och det kommer inte att fungera så för särskilt många framöver. Om jag ska rikta någon form av kritik, så tycker jag att det är
rätt centralt också att man har mycket tydligt kvalitetskrav på alla utbildningar som ges, inte minst på högskolan, att den är forskningsbaserad. Därför att det är ju att sätta en människa på utbildning under ett år i en utbildning som har väldigt låg kvalitet. Det skadar både individen på kort sikt men också på lång sikt. Så att det är perspektiv som jag tycker man skulle stressa ännu tydligare i framtida rapporter. Att kravet på att man inte bara diskuterar utbud och kvantitet utan också väldigt mycket fokus på kvalitet. Och det här att sätta ett tydligt uppdrag till exempel högskolorna att ha ett omställningsuppdrag. Hur ser du på det? Det tycker jag man kan göra, men det beror helt på vad den innehåller förstås. Det är alltid svårt att ha flera krav som är konkurrerande mot varandra. Och det är klart att om en högskola ska ställa forskningsbaserad utbildning och kvalitet mot snabb omställning så kan det finnas konflikt i de båda och vilket är det då som gäller. Så att jag utgår ifrån att man ska ha kvar det huvudsakliga uppdraget att ge forskningsbaserad utbildning av akademisk kvalitet på högskolan. Eva, vad säger du? Det ligger jättemycket spännande saker i det ni säger som jag gärna skulle vilja fortsätta att utveckla. Alltså, en sån sak som jag står och funderar över det är också att det är viktigt apropå det här med högre utbildning, alltså akademin eller yrkeshögskolan, att se att det är olika behov beroende på vilken bransch vi talar om. Om man tittar på den högteknologiska sektorn till exempel som är väldigt mycket en driving force i svensk ekonomi och där vi har förlorat väldigt många arbetstillfällen under de senaste åren så är det en sektor där de som arbetar behöver fylla på inte med yrkeshögskola utan man behöver fylla på med utbildningar på högskolenivå. Bland annat så har Pontus Brauenhjelm som är på professor vid KTH också ett långt engagemang kring entreprenörskapsforum just pekat på det här behovet där han också lyfter vikten utav att man när man är i ofta är det så att de som blir uppsagda inom den branschen de är runt 40-årsåldern och det är klart att de behöver ju ganska snabbt kunna fylla på vissa utav dem med ganska lite akademisk kunskap för att kunna ta nya framväxande jobb och jag tror att det är viktigt att se det där att vi har olika behov i olika sektorer och branscher, olika individer har olika behov och att såväl universitet och högskolor som yrkeshögskolan måste kunna också motsvara de behoven som finns på arbetsmarknaden för att vi ska kunna klara den globala konkurrensen på ett bra sätt i Sverige. Så det vill jag föra till i perspektivet. Aida, du har ju stora delar av vuxenutbildningen på ditt bord. Och jag undrar först, hur ser du på rågången mellan yrkeshögskoleutbildningarna och de akademiska utbildningarna? Båda syftar ju trots allt till att folk ska få jobb. Ja, för det första, jag vill också börja med att tacka för inbjudan och en bra rapport. Och i mångt och mycket så tycker jag att detta bekräftar den politiken som regeringen för. Den andra delen av min portfölj heter ju kunskapslyftet. Och ska man omsätta det begreppet till ett annat begrepp så handlar det i mångt och mycket om kompetensförsörjning på arbetsmarknaden. Och att göra fler individer anställningsbara och ge dem en omställningsbarhet. Vi ska öppna upp dörrar för människor så att de kan omkvalificera sig. Och jag har satt som en devis för mitt arbete att den som inte har en utbildning, den som har en gammal utbildning eller den som har fel utbildning, den ska få rätt utbildning så att den kan ta de här jobben som finns där ute. För att vi vet att det här är en jätteutmaning på den svenska arbetsmarknaden. Att vi har så många människor som är arbetslösa. Samtidigt som Svenskt Näringsliv då säger att jättemånga av deras medlemsföretag inte kan rekrytera rätt. De vill anställa, men de hittar inte arbetskraften. Så då måste ju min uppgift och regeringens uppgift bli att överbrygga den här problematiken. Och det vi gör apropå frågan är att vi bygger ut bristyrkesutbildningarna. Vi tydliggör att både yrkeshögskolan, vuxenutbildningen, den högre utbildningen med mera ska spegla efterfrågan som finns på arbetsmarknaden och bland enskilda som vill omkvalificera sig. Men vilken plats har högskolorna i den här politiken? Ja, vi jobbar ju på flera fronter. Vi jobbar med vuxenutbildningen, yrkeshögskolan som då ligger inom min portfölj men även högskolan och universiteten som förvisso är inom Helene Hellmark Knutssons ansvarsområde. Och där finns det ett tydligt uppdrag gentemot högskolan och universiteten att
det programutbudet som de har ska spegla efterfrågan som finns på arbetsmarknaden och bland studenter. Mm. Sedan fokuserar vi i mångt och mycket nu på att kvalitetssäkra systemet och utbildningarna. Det är ju där vi har resursfokuserat, för att det är viktigt att de som tas igenom akademin också håller en hög kvalitet, för att det är så vitalt för Sveriges konkurrensförmåga i framtiden. Mm. Men ni gör ju en väldigt stor expansion nu med på yrkeshögskolan. Mm. Det är upp 20% tror jag är kapaciteten på några år, och det är flera tusen platser. Samtidigt har vi ett väldigt stort högskoleväsende som socialdemokratiska regeringar byggde ut på 90-talet. Varför inte använda dessa stora strukturer mer? Men jag tror att vi använder dem. Det vi gör nu är att vi bygger ut dem. I budgetpropositionen som presenterades i måndags så står det klart och tydligt att vi bygger ut högskolan med drygt 14 000 platser. Vi inför rätt till komvux så att alla ska få gymnasiekompetens så att de kommer in. Mm. Till de här olika utbildningarna kommer omfatta drygt 70 000 individer. Vi bygger ut kapaciteten vid yrkeshögskolan med 20%. Där vi vet att 9 av 10 som tas igenom en sån utbildning får jobb efteråt. Det är helt fantastiska siffror. Så att jag tror att vi ska se det här som en del av utbildningspolitiken som vi tror på. Men också jobbpolitiken för att kunna pressa tillbaka arbetslösheten. Mm. Men när det gäller budgeten och det som föreslås där, så är det mycket just med högskolesatsningarna, lärare, sjuksköterskor, barnmorskor. Vilken plats har de korta utbildningarna som de omställarna kan behöva på universiteten i er satsning? Ja, det här är ju en avvägning såklart. Vi gör satsningar, men vi tror ju också på att lärosätena ska ha frihet i sitt ämbete att kunna fånga upp det som arbetsmarknaden och studenten efterfrågar. Vi ska inte in och detaljstyra, utan den friheten ska finnas. Och det finns ett uppdrag som säger att högskolan ska spegla det som arbetsmarknaden efterfrågar. Sedan så har det ju kommit en rapport om att antalet fristående kurser inte bör minska. Och regeringen håller med i den ambitionen. Mm. Så jag tror att vi är på rätt väg här. Och korta kurser, distanskurser och så vidare. Ja, det är ju upp till lärosätena att bestämma hur det ska dimensioneras. Mm. Men de har ett uppdrag att de ska spegla efterfrågan som finns. Christer? Jag bara kompletterar lite grann, för det finns ju två stycken saker som delvis hänger samman med detta. Och det är ju den stora satsningen som görs på lärarlyftet till exempel, som ju är ett sätt att underlätta för lärare att fortsätta i yrket eller utvecklas i yrket. Och även de utbyggnader som regeringen gör nu om specialistsjuksköterska är också ett sätt att bidra till jobbhoppning. Så det där tror jag man kan använda på flera områden. Att den typen av korta kurser som vi gör nu för lärare och för sjuksköterska kan man säkert göra på flera områden. Mm. Eva? Jag skulle vilja kommentera lite det Aida säger här. Jag skulle börja med att säga att det regeringen gör när det gäller utbildningssatsningar är ju väldigt välkommet. Det är mycket viktigt att vi satsar på utbildning för Sverige och framtiden. Men om jag ska rikta någon kritik så handlar det om att när jag lyssnar på regeringen så säger man så här: vi har väldigt många arbetslösa i Sverige och samtidigt har vi väldigt många lediga jobb. Och det är ju sant. Och det regeringen då väljer att göra, det är att satsa väldigt mycket utbildning på de som står utanför arbetsmarknaden. Och det är också relevant att göra det. Men man glömmer bort, tycker jag, att många av de lediga jobben, de jobb som arbetsgivare säger att här har vi lediga jobb, vi söker efter rätt kompetens. Många av de jobben kan nog tillsättas av människor som är mitt i yrkeslivet. Kanske mycket enklare än de som står längst ifrån. Och jag menar på att vi behöver ha en politik i Sverige som gynnar rörlighet och omställning också bland de som har arbete. Alla de hundratusentals som går till sitt jobb varje dag och som känner att jag skulle gärna vilja byta jobb och testa någonting nytt. För jag tror att kan du få en ökad rörlighet också bland yrkesverksamma som går vidare i yrkeslivet och tar nya jobb som växer fram, så öppnas också fler jobbmöjligheter för de som står längst ifrån. Så jag skulle gärna vilja se att regeringen i nästa steg, när man fortsätter med kunskapslyftet, att man i nästa steg då också riktar fokus till de yrkesverksamma och tittar dels på utbildningsutbudet, alltså den här typen av kortare utbildning som vi har pratat om, både på universitet och högskola. Men också ser över studiefinansiering, antagningssystem till exempel, där
2007 tror jag att det var, så försvann möjligheten att tillgodoräkna sig yrkeserfarenhet för att kunna läsa på universitet. Så jag skulle väldigt gärna vilja säga bra satsningar, men det är inte tillräckligt. Vi behöver liksom ett fortsatt fokus också på de här högre utbildningarna. Och att se till att när det gäller utbudet verkligen få ett reellt samarbete kring våra lärosäten också, med omställningsorganisationer, med näringslivet, med fack och arbetsgivare och andra viktiga aktörer, så att vi också där kan se till att vi har ett utbud som på riktigt motsvarar efterfrågan på arbetsmarknaden. Ja, Aida, vad säger du om det? Ja, nej, men jag tackar Eva för det första för berömmet och tar till mig av kritiken också. Jag vet att även solen har sina fläckar, så är det ju. Så man får lära sig av det. Jag förstår vad du menar, Eva, och jag kan ju prata om steg två nu. Det som vi har gjort inledningsvis i budgetpropositionen nu får man ju se som en början. Det som vi tänker oss ska vara steg två bland annat är att vi behöver se över studiefinansieringen. Det nämns ju i rapporten. Hur ser man till så att de som kanske har förbrukat sina veckor kan gå in i utbildning igen och ges en ny chans? Studiefinansieringen måste helt enkelt komma att spegla både dagens och framtidens arbetsmarknad på ett bättre sätt. Och jag ämnar dra igång med ett sånt arbete inom den kommande tiden. Sedan så tycker jag ändå att vi gör ganska många satsningar på yrkesverksamma redan som det är. Bland annat att vi nu föreslår att yrkeshögskolan ska ändras så att man kan läsa kurser också, vilket då efterfrågas i rapporten. I dagsläget är det så att man läser hela program även om de är kursbaserade. I en remiss som nu är ute som man kan ha synpunkter på kring yrkeshögskolan så föreslår vi att man ska kunna läsa enskilda kurser också. Vi ser att yrkeshögskolan behöver bli mer flexibel i det avseendet. Samtidigt som vi också tror att vi måste ha mer långsiktighet så att vissa utbildningar som kanske är mer investeringstunga, som kräver infrastruktur så som maskiner med mer, att de ska få längre utbildningsomgångar så att vi får en mer långsiktig ett långsiktigt utbildningsutbud. Så vi laborerar med två delar här. Så å ena sidan bygger vi ut yrkeshögskolan och sen reformerar vi den också. Jag ska strax släppa in er i publiken så gör er redo om ni vill vifta. Men först så har både Patrik och Christer viftat. Om vi börjar med Patrik då. Ja, det har sagts mycket bra saker här. Ska vi ta upp, vilket även nämns i rapporten, behovet av förstärkt validering. Och det jobbar ju regeringen med. Där tror jag att man kan göra ännu mer. Och även validering eller tillgodoräkning av reell kompetens. Så att säga, det man lärt sig i yrkeslivet där, är en bra sak i grunden. Det finns någon form av antagande om att lösningen när det gäller utbildning alltid är så att säga mer utbildning, längre utbildning, ytterligare år. Men det kan vara så att säga smartare system där kunskaper som man har, att man inte behöver läsa om någonting som man redan kan bara för att så att säga sitta av de timmarna. Och där tror jag att man kan jobba mycket med valideringssystemet. Sen tror jag nog att det ges lite intryck här av att man inte riktigt vet var man vill ha vuxenutbildningen och vidareutbildningen i det här systemet. Så att säga. Jag nämnde att det tenderar att hamna lite mellan stolarna. Jag tror att det kanske skulle behöva tas ett helhetsgrepp på det här där man även tittar på finansieringsfrågorna vad gäller resurstilldelningssystem. Som det är nu så kanske man kan eventuellt göra jämförelser, vad är mer resurseffektivt så att säga, yrkeshögskolan eller högskolan när det gäller den här typen av yrkesinriktade omställningsutbildningar, oaktat då det här kanske problemet med deras olika uppdrag, men även då titta, finns det ytterligare former? Jag tror att man behöver tänka på smarta lösningar så att man inte fastnar i de system som finns om man ska vara resurseffektiv. Vad säger Christer? Nej, jag funderar på det som Eva tog upp tidigare om finansiering, för det är ju klart att det är ju rätt avgörande för den enskilda individen hur ens tid under studier ska finansieras. Och då är det här såklart viktigt med flexibla kurser och helgkurser och sommarkurser och sånt där. Men jag tror ändå att man ska vara så ärlig och säga att vi kommer inte att få ett studiemedelssystem som kan göra att människor som idag har 30-40 000 kan börja plugga igen och känna att de har liknande levnadsstandard. Då måste man ju fundera på andra vägar att nå det där. Man skulle kunna titta tillbaka på parterna och fundera på deras omställningsförsäkring, om de kan vidgas. Man skulle kunna ta det som Patrik nämnde tidigare om kompetenskonto, att möjlighet att bygga upp eget. Man skulle kunna fundera på avdragsrätt för köp av utbildning till exempel och många andra saker.
en kreativitet när det gäller finansieringen tror jag är rätt avgörande om man ska få fart på det här med att folk faktiskt ska våga lämna ett jobb och plugga ett någonting annat. Mm. Har ni frågor här, vill komma in så får ni. Varsågod, ska få en mikrofon alldeles från sidan. Jo, jag skulle vilja fråga om att ni blandar ihop yrkeshögskolan och högskolan som är två väldigt olika utbildningar i ett. Vilka är det som gäller? Vad är det vi behöver? Nu har man gjort en utredning. Har man gjort några behov, analysbehov? Vilka utbildningar kommer vi behöva? Sen har jag en fundering till. Man pratar väldigt mycket om kortkurser på extra tid. Jag tror mera på mera längre kurser på heltid. Där man tar sig tid och kan studera ordentligt. Och ta liksom det här hoppet som man pratar om. Istället för 7,5 poängskurser eller 15 poängskurser som jag tror inte leder så mycket långt. Det kan vara så att det är ett annat seminarium, men jag är inte säker. Mm. Jag tänker om vi fortsätter på det här med finansieringsfrågan, så har det ju varit en ganska dramatisk sommar. Det har ganska lång tid, egentligen många år, diskuterats där med olika typer av kompetenskonto. Nu har det varit förhandlingar som slutade med att det inte blev någon överenskommelse. Men Christer, kan du utveckla det här lite grann? Men hur skulle det här kunna se ut? Om man ska plugga vidare idag så är man ju... Det mest lyckade läget är om man blir varslad och omställningsförsäkringar som fack och arbetsgivare har träder in. För det där är ju väldigt effektivt och väldigt bra. Det leder ju ofta till att man får ett mer intressant jobb och mer välavlönat jobb dessutom. Men för den enskilda individen så är det ju svårt att finansiera en egen utbildning. Och då har det ju funnits en tanke om att man ska kunna få lov att göra en avdragsfritt sparande på ett eget konto. Och då förhoppningsvis också parterna kan bidra till pengar till det kontot så att man får upp lite volym i det, så att man senare kan bestämma sig själv att nu vill jag plugga någonting annat, nu vill jag göra något annat, nu vill jag välja en annan inriktning på mitt liv. Jag tror också man måste fundera på detta, hur man gör liksom den enskilda individen mer makt över det beslutet. Jag tycker omställningsförsäkringarna är jättebra, men då är man ju ändå så att det är parterna som sätter ramen för det hela. Så jag skulle också vilja att individen har en egen möjlighet. Patrik. I den tidigare nämnda utredningen av Lars Haikola som kom in tidigare i år då, så utredningen landar i att för den här typen av kortare omställningskurser så är inte högskolan speciellt bra lämpad, delvis på grund av just det här med att kurserna måste vara forskningsanknutna, men även hur fort utbudet kan ställas om i högskolan. Det är långa ledtider ofta, och då landar man i att föreslå, ja, man antyder i alla fall att kanske uppdragsutbildning inom högskolan som ju görs anpassat till särskilda behov och på kortare perioder skulle kunna vara en lösning. Men där är ju, som Skärman nämnde, systemet idag ganska begränsat. Det kräver rätt stora volymer, och det är också reglerat på ett sätt som begränsar till exempel att det är bara juridiska personer som kan köpa uppdragsutbildning, vilket då gör att det blir kanske mest entiteter i offentlig sektor eller stora företag som går in i det. Där är någonting, nu finns det, om jag har förstått rätt, ett uppdrag till UKÄ att titta även på uppdragsutbildning. Så jag tror att det skulle kunna vara någonting som man väver in i det här. Man måste försöka kanske titta ett steg bortom det vi har idag och se vilka möjligheter det finns. Det skulle ju kunna kopplas ihop med det här kompetenskonto- eller avdragsmöjlighetssystemet. Men då måste högskolorna kanske också då börja tänka lite mer i de termerna. Vad kan vi göra och hur kan vi bygga upp kontakter för att kunna svara upp mot de behov som finns? Eva, TCO har ju haft ett förslag om kompetensstiftelser. Nu så kanske den frågan kanske kan komma tillbaka någon annan gång. Kan du bara säga kort ungefär hur ni tänkte er? TCO är ju inte förhandlande part, utan det är ju då ett par utav våra förbund som förhandlade inom ramen för PTK. Unionen det största, men också Journalistförbundet och Teaterförbundet. Alltså vad det går ut på, det är egentligen att ha ett gemensamt ansvar där både arbetsgivaren så att säga är med och finansierar, och där den enskilde också avstår löneutrymme. Att man dessutom kan låna själv pengar. Och jag tror att det viktiga här, det är ju just att vi ser att vi har, jag tycker Christer sa det väldigt bra, att tänka lite kreativt kring hur kan vi hitta liksom ett smart sätt för finansiering. Och jag är rätt övertygad om att det måste handla både om det ansvar som staten tar,
i form av att kanske höja fribelopp, att stötta kanske småbarnsföräldrar extra eller vad det nu kan vara. Så det finns ju, finns ju möjlighet för staten att styra där. Men också att arbetsgivare tar ett viktigt ansvar för kompetensutveckling inom företaget till exempel. Att en enskild också är med och finansierar och bidrar. Och jag tycker att det där är ju en sak som man också kan diskutera på bransch- och arbetsplatsnivå. Därför att också möjligheten att till exempel plugga på distans. Om jag säger att jag har till exempel en god vän till mig som tog tjänstledigt varje fredag för att ta ytterligare en högskoleutbildning på distans. Och det klarade hon ju att göra därför att hon arbetade under tiden och bara fick en lite lägre inkomstnivå. Men att också fundera över hur kan vi hjälpas åt att lösa den här typen av liksom önskemål om att utvecklas. Och där jag tror att också många arbetsgivare har ett stort intresse av att utveckla sin personal och kanske kunna bidra på olika sätt i tid och pengar möjligtvis. Mm. Nu blev det ju inte en uppgörelse just den här gången, men Aida, vad kan staten göra i den här typen av möjliga trepartsöverenskommelser? Ja, ta statens ansvar, och det var det jag berörde innan. Vi behöver se över hur studiefinansieringssystemet fungerar idag. Det behöver moderniseras. Jag är absolut öppen för kreativa lösningar och även blocköverskridande samarbete i det avseendet, Christer. Så jag öppnar upp för samtal här. Jag tror att det är något vi behöver ta tag i under mandatperioden för att den här frågan kan inte vänta. Och om jag får göra en koppling till det här med valideringen kring yrkeshögskolan och deras verksamhet, så är det faktiskt så att det finns en möjlighet till validering. Yrkeshögskolan har en sådan uppgift. Problemet är dock att det ofta är logistiska eller praktiska problem som kommer i vägen. Det vill säga studiefinansieringen. Att människor som är yrkesverksamma tar inte en sådan chans för att de har inte möjlighet att finansiera sin tillvaro under den tiden då de vill få en viss kompetens validerad. Så att det är där den här diskrepansen finns egentligen. Mm. Men hur mycket kan staten stödja? Att vi pratar pengar, för om vi öppnar för samtal kanske ni öppnar för pengar också? Ja, vi får börja med samtalen, se vad de landar i. Vi måste finna en modell och sen kan vi börja prata om finansiering. Men det viktiga är ändå att det finns en sån ambition framåt. Jag vill verkligen understryka det, att vi har sett en problematik här, att vi vet att en modernisering måste till, och det ska också komma. Mm. Några frågor här. Här har vi en. Vars var ni nöjda skulle jag säga, men här har vi nu en röst i mitten. Varsågod. Vi är så imponerade av panelen så vi törs inte ställa några frågor. Lena Lundström, Sveriges kommuner och landsting. Du som moderator var inne lite grann på storleken i de olika systemen, utbildningssystemen som vi har. Yrkesutbildningen går väl på 1,7 miljarder eller någonting sånt där. Universitet och högskolor har en betydligt högre siffra av skattepengarna som vi lägger. Yrkeshögskolan har ett tydligt matchningsuppdrag gentemot arbetsmarknaden. Ni säger lite löst så här att universitet och högskolor ska också svara mot arbetsmarknadens behov, men de är ju fria att bestämma själva över och så vidare. Alltså är det en rimlig balans mellan dels hur mycket pengar som går till de här olika systemen, det ena som svarar mot arbetsmarknadens behov och det andra som är ganska fritt? Det är bara ena halvan av den frågan som är den här ministerns ansvar då. Mm. Men regeringen bestämmer tillsammans. Just det. Ja. Mm. Ja, det är ju synd att inte min kollega Helene Helmar Knutsson också är här. Det känns som att jag kanske går in lite grann på hennes område. Men man måste ju se ursprunget till de här två olika utbildningsformerna. Yrkeshögskolan skapades ju med det uttalade syftet med att man ska jobba med matchningsproblematiken. Det är en bristyrkesutbildning. Folk ska bli anställningsbara efter en sån utbildning. Och vi ser resultat, medan våra lärosäten, högskolor och universitet har tillkommit av en annan anledning en gång i tiden. Och där finns det en fråga om bildning, utbildningsnationen, men också självfallet kompetensförsörjning på arbetsmarknaden. Och
jag tycker ändå att vi har funnit en tämligen bra balans i dagsläget i alla fall, där vi säger till våra högskolor och universitet att de ska se över utbudet på arbetsmarknaden, vad efterfrågas, vad vill studenterna, men vi låter dem göra den bedömningen för att vi tror att professionen är den som är kompetent att göra en sån bedömning. Lena Lundström, är du nöjd med det svaret? Det har funnits under flera decennier en tendens till att allt mer akademisera utbildningarna. Utbildningar som tidigare varit utanför akademin har blivit akademiserade. Det har funnits en tendens till att utbildningar blir allt längre och längre. Och det är klart att man alltid måste se över den där gränsdragningen. Jag tror att yrkeshögskolan är väldigt bra. Jag tror att den kan byggas ut ytterligare. Jag tror att den kan få nya uppdrag. Jag tycker att TCO pekar på några intressanta punkter här där den kan förbättras. Man ska väl också, men man måste komma ihåg att uppdraget får inte förfelas eller det får inte undermineras av goda intentioner. Därför att det är en viktig del av detta är ju att den är flexibel och därför ska den vara väldigt nära knuten till arbetsmarknaden och därför kan det inte heller bli för långa tidsperioder som man får uppdraget i utbildningar. Patrik? När man tittar och jämför yrkeshögskolan och högskolan vad det gäller just det här närheten till arbetsmarknaden och så att säga kompetensförsörjning och så får man ju då se dels att det är olika uppdrag men även hur det genom styrsystem uppmuntras. I högskolan så var det sig egentligen genom resurstilldelningen till grundutbildningen eller genom kvalitetsuppföljningen så ges det några jättestarka incitament att koppla till arbetsmarknaden medan det är ju så att säga kärnan av yrkeshögskolans uppdrag. Så det blir kanske lite orättvist att jämföra. Vi från vår sida skulle gärna se att både resurstilldelning och kvalitetssäkring, kvalitetsutvärdering tar mer fokus på övergången till arbetsmarknaden och etablering i högskolan också. Men som det är idag så måste ju högskolan utgå från de incitament den får från statsmakterna. Och då kanske det blir lite äpplen och päron. Ska vi se... Nu är det flera stycken. Vad du, ja. Först här i tegelröda byxor. Varsågod. Jonas Ågvall heter jag, Svensk Digital Handel. När man lyssnar på er så finns det ju en viss så här att det kanske ska till samtal. Det kanske i framtiden kommer att hända. Men det vi står inför nu, hela den digitaliseringen som är, den väntar inte på oss. Och jag förstår att ni är med på det från statshållet också, men att kan man inte våga labba lite mer? Så som man faktiskt gör ute i näringslivet. Och vi har ju ett hundratal medlemmar då som är inom den digitala handeln, e-handeln. Där man nu ser då på bland annat Ellos, som de flesta säkert känner till. Som nu har gjort den här omvandlingen. Att gått från ett postorderföretag till att bli en digital handlare. Jag tror de har sagt upp minst 150 personer. Men då återigen anställt 50. Så att tiden. Alltså hur kan man då. Kan man labba ännu mer även inom politiken? Det ska gå snabbare fram helt enkelt. Ja, kan du köra ett snabbspår? Snabbspår för politiken. Absolut, om Christer är med på tåget och hans partivänner och andra. Läget är ju sådant att vi befinner oss i en parlamentariskt väldigt svår situation. Jag tror att vi båda är medvetna om det. Vi från regeringshåll väljer att kalla oss samarbetsregeringen för att vi vill samarbeta även över blockgränserna. Jag är villig att sätta sånt som kanske var något heligt för socialdemokratin inför valet åt sidan och kompromissa, hitta förslag där vi kan vara eniga över blockgränserna kring sånt som har med skolan eller utbildningen att göra, bara för att inte vi ska få ett status quo-läge under en hel mandatperiod. Sen är ju frågan, är Christer och de andra med på tåget? Vill man samarbeta eller vill man låsa in sig i blockpolitiken? Jag vill gå från blockpolitiken. Det är en tydlig signal, men då måste ju också den andra sidan välja det. Jag tror att vi kan ena oss kring rätt så mycket. Digitalisering är säkert en sådan fråga där vi vet att svensk ekonomi kommer att fordra en sådan utveckling framöver om vi ska vara kvar i toppen av den globala konkurrensen. Innan Christer säger vem han vill låsa in sig med så ska du få ställa din fråga där bakom. Varsågod. Okej. Lena Nyqvist heter jag, finns på Handelskammaren Mälardalen och projektledare för Yrkeshögskolan Mälardalen. Vi driver ett projekt för vi ser att arbetsgivarna i väldigt stor utsträckning saknar just yrkeshögskolekompetens.
Jag vill återkomma till när det gäller enstaka kurser. Jag tycker inte riktigt att det framgick utav rapporten och tidigare idag att det är fullt möjligt att köpa enstaka kurser som arbetsgivare då. Då blir det arbetsgivaren som betalar för sina medarbetare. Ett mycket, mycket väl fungerande koncept. Man får en kvalitetssäkrad uppdragsutbildning i och med att yrkeshögskolan ligger ju bakom beviljandet av hela utbildningen. Så att det är någonting som vi verkligen promotar just nu, att utbildningsanordnarna ska ta tag i. För det är en jätteefterfrågan hos arbetsgivarna. Det finns inte någon arbetsgivare som vi har frågat som har sagt det är inte intresserad av när vi har ställt frågan. Och det kan ju vara allt ifrån rörmokaren som behöver lära sig mera sälj, marknadsföring, till att man behöver fylla på med ganska avancerade kurser. Mm. Christer? Jag vill egentligen svara på det här med digitalisering och handel och sådär, men jag kan svara på Aidas fråga också. Jag brukar vara för sånt som är bra och mot sånt som är dåligt. Men jag tycker att det pekar ändå lite grann på yrkeshögskolans dilemma här, för att en anledning till att den är väldigt bra och att 90% får jobb efteråt är ju att den har så nära branschanknytning. Vad gör man då i nya områden där det inte finns någon bransch? Det är ju det som är dilemmat, och där får man kanske fundera på om man ska våga lite grann till att låta dem starta kurser och utbildningar på områden som ännu inte finns. Mött några till exempel som jobbar med digital hälsa, en bransch som vi förmodar kommer att växa väldigt snabbt, men det finns ingen bransch och därför kan inte yrkeshögskolan ha branschsamverkan, så att säga. Och det där dilemmat är ganska svårt, för att om man skulle bryta tanken att man ska ha nära samarbete med befintlig bransch, så måste man också acceptera att de inte har samma effekt ut som de har idag, det vill säga att nästan alla får jobb. Tack så länge. Om ni står kvar här nu i panelen så ska jag be att få upp Skärman. Kan du komma upp här, författare? Ja, vad ställer jag här framme, tror jag, så vi ser dig väl. Annars får vi alla vända oss. Ja, där kanske. Vad säger du nu när du har hört panelen? Ja, jag har antecknat här lite apropå digitalisering. Jag satt inte och smsade. Några kommentarer om grejer som jag har reagerat lite på. Och vi börjar med Christer. Du efterfrågar mer fokus på kvalitet och att vi ska lyfta de frågorna. Det har vi gjort. Jag har skrivit flera rapporter själv om det. Så att det är en fråga som TSO har drivit kanske mer än någon annan under lång tid. Så att det är jättebra att du tar upp det. Det är verkligen superviktigt. Och jag skulle vilja säga att det är något som regeringen borde tänka lite mer på när det gäller yrkeshögskolan. För att när ni nu pumpar in jättemycket pengar där och det kvalitetsutvärderingssystem som man har där inte alls är lika utvecklat och lika välfungerande, kan man säga, som det man har i högskolan, så kan det finnas anledning att utveckla det lite mer. Det görs en kvalitetsprövning av yrkeshögskoleutbildningarna innan man ger tillstånd, men sen så är det någon form av stickprov man gör efter kriterier som yrkeshögskolemyndigheten själv har utvecklat, och ja, det finns anledning att skärpa upp kvalitetsutvärderingen av yrkeshögskoleutbildningen, skulle jag säga. Du är lite överhuvudtaget orolig. Men kanske särskilt när man nu bygger ut den så mycket. Du är lite orolig helt enkelt för den snabba expansionen. Ja, jag vill inte säga att jag är orolig, men det behöver liksom åtföljas av en ordentlig kvalitetsutvärdering, tror jag. Så även där är det en jätteviktig fråga. Som flera har sagt tidigare också, så tycker jag att kreativitet kring studiefinansieringen absolut är jätteviktigt. Parterna har ju själva jobbat med den här frågan länge, inte kommit fram hela vägen, men det finns ju både ambition och intresse av att försöka komma till rätta med det här. Men det innebär ju inte att det inte behövs reformer av studiemedlet ändå. Det är liksom en viktig komplettering av de här andra delarna av studiefinansieringen. Kort, Patrik nämnde privat utbildningsanordnare, är naturligtvis jätteviktigt också. Man måste på något sätt avgränsa en rapport. Men det absolut finns ett sånt behov. Sen går det inte att titta på det på samma sätt som i det offentliga utbildningssystemet. Men de har ju också en viktig plats naturligtvis. Och flera av dem ryms inom yrkeshögskolan där de kan anordna utbildningar också. Några saker som Aida sa. Jag tyckte det var jättekul att höra att man ska se över studiemedlet. Det har inte jag hört förut. Så det är väl någorlunda nytt besked. Hoppas verkligen att man kan komma överens mellan över blocken om det. Det behövs absolut. När det gäller resurserna som regeringen satsar på högskolan,
Det sker en viss utbyggnad nu och man planerar större utbyggnad framöver. Så är det väldigt välkommet. Men när det gäller det här perspektivet så är det inte alls säkert att de pengarna kommer att gå till utbildningar som är mer tillgängliga för yrkesverksamma på det sättet som vi har beskrivit här idag. Utan det kan mycket väl bli så att det bara blir massa programutbildningar. När då du och flera andra här också har sagt att man måste tänka på lärosätenas autonomi och de ska själva utvärdera det. När ni å ena sidan säger det, men å andra sidan öronmärker resurser för vissa bristyrken, då går ni ju visst in och styr jättetydligt. Så att, och det är ju rimligt. Uppenbarligen är det så att lärosätena inte fullt ut tar sitt uppdrag att tillgodose arbetsmarknadens behov. Så eftersom statsmakterna finansierar den här utbildningsformen så är det inte orimligt att man styr i viss utsträckning. Vad jag menar är att ni gör redan det. Så att det principiella invändningen mot att ni skulle styra till mer fristående kurser med distansutbildning och så, den håller inte riktigt. Det finns anledning, tycker jag, så som vi har sett utvecklingen gå nu, att försöka hejda den här minskningen som lärosätena gör av sitt utbud i de här avseendena. Och jag tror att det skulle vara välkommet från lärosätenas sida. När jag är ute och pratar med rektorer så möter jag ofta nästan en sorg från vissa rektorer, många av dem, över att de blir tvungna, som de ser det, att minska sitt utbud av fristående kurser. Många av dem brinner för liksom vidareutbildning och livslångt lärande och fristående kurser och där. Men de är så att säga låst i en incitamentstruktur som gör att de inte kan satsa på de utbildningarna. Så jag tror inte att det beror på hur man utformar, men det är inte självklart så att lärosätena skulle uppfatta det som ett ingrepp i autonomin. Sen bara kort om högskolans uppdrag. En del har påpekat att de har ett annat uppdrag, utbildning ska vara forskningsbaserad och så. Ja, så är det ju för sig. Men dels är det ju så att samhället förändras. Många lärosäten kom till för flera hundra år sedan och det finns ingen anledning att de ska ha exakt samma uppdrag som de har haft i flera hundra år. Oberoende av hur samhället runt omkring förändras. Det är ju naturligtvis så att de måste också anpassa sig till arbetslivet och till andra förändringar som sker. Sen är det också så att arbetsmarknadens behov redan är, som vi har sagt, en del av uppdraget. Men som de inte fullt ut klarar av att hantera. Men sen med det sagt så ska man också komma ihåg att de äldsta utbildningarna som finns, akademiska utbildningarna, det var yrkesutbildningar. Präst, jurist och sådana utbildningar. Så att det var utbildningar som kom till för att utbilda till specifika yrken. Så att arbetsmarknaden och yrkestänkandet har funnits med i akademin sedan början. Det är liksom en del av kärnuppgiften. Det är ingenting som vi nu har börjat pådyvla lärosätena utifrån. Några kommentarer? Ja, vi ska gå tillbaka till 1477 till exempel vid Uppsala universitet när de utbildade just de här. Ja, Aida, vad säger du? Ja, jag tänkte i korthet kommentera lite av det som nämndes här. För det första så får MYH, Myndigheten för yrkeshögskolan, i uppdrag i budgetpropositionen nu att se över kvaliteten på just distansutbildningarna. Så det du efterfrågar kommer ju att mötas delvis i alla fall. Sen det reformpaketet som är ute på remiss nu handlar ju om att vi ska kvalitetsutveckla och möta efterfrågan som finns i arbetslivet än mer. Och jag vet att saker och ting behöver justeras, så är det alltid. Men jag tycker ändå att vi har funnit en jättebra utbildningsform i yrkeshögskolan givet att det går 4 sökande på en plats. Det är fantastiskt bra. 9 av 10 får jobb efter en sån utbildning. Och efterfrågan bland anordnarna att få syssla med YH är rekordstor. Jag tror faktiskt vi slog rekord i år i antalet ansökningar. Så det är uppenbarligen något som fungerar i systemet. Men med det är inte sagt att det inte kan bli en bättre, såklart. Sen frågan om lärosätenas autonomi, hur mycket staten ska gå in och styra. Jag hör vad du säger. Jag vågar dessvärre inte säga för mycket om det här och nu. Men det är alltid en avvägning och jag tar med synpunkterna till departementet. Vill du tillägga något där? Nej. Du är fullt nöjd med vad ministern svarar. Ja. Någon av er andra som vill säga någonting här? Några medskick? Alla är överens. Men Christer, här är i alla fall regeringen och du är ändå alliansen. Det är inte någonting du vill klaga på här. Jag har klagat massor hela dagen.
Nej, men jag tror att vi i Sverige behöver fundera rätt mycket på hur det här ska fungera framöver. Det är ju liksom, därför jag vet att TCO lägger rätt mycket tid på att fundera kring de här frågorna, och fler borde göra det, därför att det är en rätt central fråga för Sverige. Men man ska inte förfuska, och man ska inte heller förändra uppdrag på ett sätt som gör att man sen kommer att ångra sig. Jag tror att det är rätt centralt att man har kvar en tydlig kvalitetsfokus på universitet och högskolor till exempel, och att vi inte glömmer bort att de har i grunden också ett annat uppdrag som handlar om att individen ska växa och utvecklas som en bildad människa. Och så finns det ett annat uppslag som handlar om att man ska bli anställningsbar. Den där dragkampen finns ju inom varje individ, men också i ett samhälle, att vi borde ha både och. Mycket tyder väl just nu på att man borde snarare uppgradera den humanioran på universitet för att göra människor väldigt långsiktigt anställningsbara till exempel. Någonting som nedgraderas rätt rejält, för det är framförallt där som kvalitetskraven har sänkts eller kvalitetssatsningar har minskat sig. Tack så mycket. Får bara säga, vad bra Christer, regeringen satsar faktiskt på humaniora nu i budgeten med 250 miljoner per år för en kvalitetsuppvärdering. Så jag tror vi har funnit varandra där. Ja, och vill du göra den ännu bättre så ska du kika noga på Folkpartiets motion som kommer om några dagar. Jättebra. Gud, vilken samstämmighet. Ja, jag tänkte faktiskt göra så att när ni har kommit så här långt så lämnar jag ordet till enbart Eva. Mm. Och tackar er i panelen. Ni får kliva ner och Eva får stanna kvar. Ja. Så mycket.